bollen då. Bravo! Hämta bollen. Hämta bollen då. Hämta bollen, Enzo. Hämta bollen. Ja, hämta bollen. Ja, bravo. Oj, hittar du stolen? Vad säger stolen? Boll. Boll. Det är bollen. Ja, bollen. Oj, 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 oj. Tjoho! Oj, oj, oj. Spring efter bollen då. Spring efter bollen. Spring efter bollen. Spring efter bollen då. Bobo hjälp! Bollen. Gå efter. Och det är kamera. Få lampan. Tata.